Det här är våra reducer, alltså vi går ju på många hamnar och terminaler. Alla har sina storlekar på kopplingarna, så då är vi ju utrustade för att kunna koppla in oss på varenda terminal. Sjöfarten står för 2-3% av världens koldioxidutsläpp, men den nya EU-förordningen Fuel EU Maritime ska motverka detta genom att tvinga kommersiella fartyg att minska sina utsläpp. På Donsö i Göteborgs skärgård har rederiet Furetank startat det nya företaget Compliance som ska hjälpa rederier att handla med utsläppsminskningar. Nej, men det är viktigt för att det är egentligen det första riktiga incitamentet som har möjliggjort att faktiskt kontinuerligt köra på biobränsle. Det vill jag påstå. Hur går det till rent praktiskt? Liksom? Hur fungerar det? Hur fungerar det? Vi bunkrar en massbalanserad biometangas. Vi bränner den och i regelverket så är den så bra så att vi kan generera vi kan generera en bank med reduktionsrätter egentligen, eller utsläppsreduktioner. Och de har vi rätt att sälja vidare och poola med andra. För det kallas i regelverket, det är en poolingmekanism. Och det är den vi tar del av. Och vi här på EFN, vi gillar ekonomi, så kan du gärna gå in på de ekonomiska detaljerna här. Liksom hur mycket en sån rätt värd och hur ser det ut på marknaden för de här? Det är en marknad som går upp och ner som alla andra marknader och den är väldigt ny. Så att det är svårt att säga ett exakt pris. Det beror lite på vilka volymer man är ute efter. Men jag skulle säga att det ligger idag någonstans mellan 160 till 200 euro tonnet. Och det här ser ni affärsmöjligheter i. Kan du berätta hur? Ja, men det är en affärsmöjlighet för att vi kan överkompensera i det nya regelverket. Dela med oss av våran bank utav utsläppsreduktionen. Sälja det vidare. Det ökar incitamentet att använda biobränslen. Och det hjälper också branschen att vara compliant med det nya regelverket. Så jag vill påstå att det är en win-win och det är också egentligen då en väldigt stor marknad som öppnat upp för bönder att faktiskt då röta deras avfall och kunna göra då en biometan. Furetank har haft svårt att få tag på biogas för att driva sina fartyg, men Fuel EU Maritime innebär att rederiet kan tillgodoräkna sig gas som matas in i en del av det europeiska gassystemet, även om konsumtionen sker i en annan del. Jag tror vi är det första rederiet som gör det här så storskaligt och att det gör det verkligen stort och går över på hela flottan. Det finns de som har gjort någon enskild linje eller enskilt fartyg, men vi tar hela vår flotta. Och vad är er drivkraft för det här? Varför helt enkelt? Det är ju att vi i den här kan få betalt för den miljöinvesteringen vi har tagit i byggandet av fartygen. Att nu kan vi få ett kostnadsbidrag eller kanske om vi har tur till och med en vinst på den investeringen vi har gjort. Vi har tagit en produkt som är en massbalanserad biometan. Med den produkten så lyckas vi skapa du kan nästan se det som en asset som vi sen har möjlighet att sälja på en ytterligare marknad. Det här är LNG bunkerstationen. Så LNG det är ju det vi har i tankarna här för framdrift. Så när vi behöver fylla på bränslet helt enkelt då, så kopplar vi på slangarna från fartygen här. Så hur stor förändring skulle du säga att det är? Ja, det är en jätteförändring. Vi såg ju först EU ETS-systemet som kom, nu att alla köper utsläppsrätter då, EUAR, till att nu också behöva kompensera med en utsläppsreduktion. Så det blir 2 regelverk som går ihop nu och skapar någonting väldigt stort faktiskt, en helt ny marknad.